Om du bara drar åt helvete förstår du. Nice. Hej, jag är Vi skulle ju som 3 år. Jag Berätta lite vad vi ska göra. Okej. Vi ska provsmaka. Sen, vad vi ska göra idag, alltså. Okej. Sluta. Vi ska äta och sen ska vi upp zoo. Titta på råttor. Koskela? Ja. Va? Men ska du säga hej? Du kan väl säga hej? Shit. Men vad vill ni att jag ska säga? Hej. Yo, what's up everybody, P5 is back! Nu är vi precis vi har inte precis vaknat, men typ. Morgontrött som fan. Varje klockan, bara skoja. Igår så köpte vi 2009, gamla. Igår så köpte vi donuts och vi har då köpt 6 stycken olika. Och så tänkte vi smaka dem i den här videon. Hänger du med? Ja. Det är inte alla, eller? Jo, jo. Vi ska inte ha några till ikväll. Nej. Fan, så har du inte låtit fylla. Okej. Kan jag spara en eller? Där kom, okej. Så, nu ska vi testa. Skoja bra. Vi ska inte käka alla, men vad fan, vi... Vi testar 2 då. Det är fair. Kokosdonut, jag delar. Som ni har sett den innan. Jag tror att du sa att vi delar den så att de fattar det. Åh, oh, jävla fint. Okej, okay, skål. Mm. Vad var det för någonting? Kokos. Jävlar vad den smular. Kerstin. Police coming straight from the underground. Ja, det var god. God, men... Ja, mår det. Vi kan bara säga att... Denna finns bara utomlands. För jag vet så finns den bara... Alltså typ, den är ju original, original från USA. Men den finns i Stockholm också. Men jag vet inte om den finns i Göteborg, Malmö. Men om ni verkligen vill ha detta så missar ni inget för att åka till Stockholm och köpa. Om ni verkligen vill ha så åker på det. Oh my god! Egentligen stöd att du ska köpa det i USA. Mm. Men ja, nu gick Bettman här. Har vi något annat att berätta? Igår så filmade vi inte så mycket. Det var lite felat därför att... Ja, det är egentligen synd för att... Igår hände det jättemycket grejer. Ja, men många fina platser, så att Hard Rock Café och de här gamla stan. Först så skulle vi till köpcentrum, så tänkte jag, men då kan vi... Eller vad var det först? Jo, vi skulle till köpcentrum. Jo, köpcentrum först. Och så tänkte jag, då bara vänta till med kameran, vad fan ska jag... Det är inte kanske så jätteroligt. Och sen så var det tanken att vi skulle gå tillbaka till hotellet, så jag tänkte, då kan jag hämta gå på en dag. För att sen om vi skulle gå ut och käka och sånt. Men ja, det blev inte. Så att... Ni får nöja med bilderna. Så nu, vänner, tänkte vi testa en till bara för att jag vill. Men för att det är kanske lite bullbasen. Men vilken vi ska vi testa? Ja, men nu är det tråkigt. Sluta! Men, annars då? Vad ska vi göra idag till exempel? Vi ska gå till solen. Mm. Tycker inte jag. Tycker det är djupt sandet. Vi ska kolla på råttor, det är så mycket det. Det är inte säkert att det är öppen. Det roligaste som hände igår, det var när vi vaknade. Jag höll om henne och liksom, så. Och sen så vaknade hon från ingenstans. Hon bara, nej! Vi missar frukosten! Jag bara, nej det var inte det. Det är bara 8:30 eller någonting. Och så är frukosten är typ till 6:10. Men det var det första. Ja men fuck det. Men det var det första. Det var inte, god morgon, mysigt. Nej, det var, nej, riktigt skriv. Nej, jag missade frukosten. Det är bra, var det också så? Ja, det var helt crazy. Och du orkar inte äta, mors.
Nej, jag bara nej, fuck det. Alltså, det var så jävla stressigt, alltså fram och tillbaka överallt. Jag bara nej. Jag pallar. Äta lunch. Vi ska ta med er idag så ni får se vad vi äter till lunch och sånt. Nu bara, eller hur? Ja. Vi pratar om vilket pott så att ni blir wow. Bara, oj, jag vill också till Pågan. I röven. Det borde ni, för det är bra ställe. Det är inte massa stress och sånt. Skojar du med mig? Ja, men jag menar, det har bara varit stress. Ja, men, alltså, maten är katastrof. alltså servicen. Ja men på vissa hardrock kan det bra. Men jag har dock, men det är ju inte polskt. Jo, de är polacker som jobbar. No! No! Vilken ska vi ta nu? Ska vi ta en till? Ja, vi tar en till. Men fan. Vi tar en ful. Elin! Ja, men då kan vi ta den där. Eller, nej, inte, det är inte den. Den är finast. Det här blir ju jävligt intressant. Kolla när de äter. Det är bara det där. Ja. Rätt klart idag. Tur vi har vatten i kranen. Berätta något annat. Prata kring. Jag vet inte riktigt vad jag ska berätta. Mer än något. Nej, nej. Jag började helt trädda vad jag har gått. Ja, det är lite bättre värde idag. Hallå. Beautiful. Beautiful fucking weather today. Okej, vi står här och väntar utanför. Ja, det är det. Vadå? Vadå? De är utan, de är utan pengar. Ja, vad är det? Money bitch! Här utan. Ja, på sidan. Ska vi vänta här då? Ja. Gör vi det? Ja, det gör vi. Ser bra ut då? Ja, helt okej ändå. Damn, Daniel. Back it again with what veins. Got swagger now. Damn, Daniel. Back at it again with the bands. Jag måste göra med det. Jag är lite hungrig. Ska jag äta djuren? Nu käkar ju om donutsen innan. Ja, där står jag och gickar mig. Damn, Daniel. Vad är vi på väg? Nu är vi på väg tåg. Det är semester, älskling. Ja, jo. Men du fattar, det är sol i sommar. Jaha, jag visste det. Jag visste det. Jag det var det. Nej, men vi... Tell something to Kim. Hej. Really, nigga? Nej, vad coolt pingviner. Jag har fint. Det gör vi till den här sjölejonet eller vad? Vad heter den? Ja, det är den. Den som är säl eller någonting? Säl, ja. Sjölejon. Samma sak. Vi hade en panto, precis för det. Nära. Vadå? Ska vi gå dit? Eller går vi dit? Har du något att säga? Hej, hej. Nu är vi ute i... Jag pratar lite högre, tror jag. Nu är vi sot i Polen. Nu ska vi kolla på djur. Jag är precis, har du filmat dem? Ja, ja. Så nu har vi kollat precis på flamingo, så ska vi någon annanstans. Ja. Ska någon annanstans nu? Shit, vad hemskt. Han ser jättevarm ut. Han ser helt utmattad att han behöver vatten. Shit, vad synd. Jag tycker fan synd om han ser att han ligger. På riktigt. Ja. Fan vad hemskt. Jag tycker det är jättehemskt. Du ser ju.
Det är jätteuttorkad. Fy fan. Titta, om du tittar på den här bilden också. Så ser han lika olika ut där. Asch, nej. Fy fan. Nej. Så uttorkar du det. Fy fan, alltså. Det är jävligt kolla på det. Fan bra. De har allt det här vattnet och bara fuck it. Det var tusen solen här. Alltså hur söta. Den blåa är ännu söta. Kolla den blåa. Som de ligger och solar som alldeles. Vilket liv alltså, de har. Dör. Did someone say food? Never mind. Det är du på riktigt. Det är ätligt. Du måste klippa in mig när jag ligger så. Please no. Come on, I did all these tricks and no ice cream. Really? Oh, jävla. Oh, jävla. Excuse me, sir. No running in the corridor. Det är någon som har fått spott. Så står de kvar där. Fy, vad äckligt. Oh, nej. Jag har en spott en fuck you, kid. Vad händer? Eww! Det är riktig karma, du ska inte snacka skit om djuren. Shit! Det är ingen liten fågel alltså. Fy är det? Han är han ser det så fin ut i kanten. Han är dirty. Kan du bara lite? This cheap, cheap as rope. I want to get out of here. Now, help me, Michael. But the question is, oh, son? Hmm? Ah, he's crazy. I feel like you were. There was a time when I was alone. Nowhere to go and no place to call home. My only friend was the man in the moon. Even sometimes he would go away too. Then one night as I closed my eyes, I saw a shadow flying high. He came to me with the sweetest smile. Told me he wanted to talk for a while. He said, Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. And ever since that day, I am a lost boy from Neverland, usually hanging out with Peter Pan. And when we're bored, we play in the woods, always on the run from Captain Hook. Run, run, lost boy, they say to me, away from all of reality. Neverland is home to lost boys like me, and lost boys like me are free. Neverland is home to lost boys like me, and lost boys like me are free. Daniel. Shit, vad ska jag? Så bara du, jag trär och viger. Vad har jag fått om jag ska gå dit?
Oj, oj, oj. Jävlar vad det vers. Jävlar i kuken. Jävlar i kuken. Nej, alltså. Fuck, det är läskigt alltså. Hallå, ska det vara?